Hela summa för två månader så var det mig för och sen lära mig så om att ta om och lära om mig han jag också mau vill jag så är det samlo ja awala jag film och fie e mauti no poi e tali mai mo ita tua ya te a ulo pa pizza io è certo sai era uma outra situação nossa mas vamos a outra zona de